Va? Du springer inte iväg, Ingrid. Nej, men jag vill inte komma ut på nätet. Jag är alldeles trasig människa. Men hon är där. Kolla, du kommer tillbaka. Ja, här är det ju, Ingrid. Ska du inte säga hej till allihopa? Är det en chokladros? Ja. Den har inte jag fått. Men du kan få den. Nej, tyvärr. Jag har inte fått något sånt här. Erik! Alltså, livet är orättvist. Så här firad blev Sara. Och vilka härliga tofflor. Mm. Vad är det för några? Vems är det? Folkes. Men Ingrid, har du tränat någonting? Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Jag tränar på redovisning. Jag tränar på att sitta mest vid skrivbordet. Jag har faktiskt vunnit tävlingen att sitta mest på skrivbordet, tror jag. Eller inte på skrivbordet, men vid skrivbordet. Fast jag är egen, jag kan äga min tid, men jag har ju ingen tid kvar att äga. Precis. Det är helt sjukt. Man säger att företagarna är de lyckligaste, vet ni det? Företagarna är de lyckligaste människorna i Sverige. Ja, men du är också företagare. Ja, jag är också en av de lyckligaste i Sverige. Hon har ju dig, Erik. Va? Ja. Jag äger inte min tid. Jag tror jag äger min tid, men den tiden den använder jag till att jobba. Men jag kan ju säga så här till mig själv. Åh, vad jag är duktig som gör det här. Och som klarar mig själv. Som inte har någon chef. Det, är det det som är bara lycka? Då är det bättre att vara för sig själv och säga att man är världsbäst. Det är så vi kör. Men vad händer idag då, Erik? Jag ska ju på möte med Spider. Vad tycker du om det, Inge? Ja, det låter ju jättespännande. Ja. Ja, men jättespännande. Och jag känner inte till vad Spider är för något. Men titta här. Det är fler, ni har fått flera rosor här. Ja. Oj alltså, ännu mer. Vet du vad, Inge? Du kan få min. Jag äter ju inte choklad. Jag ska choklad. Inte äta choklad. Uh-huh. Men de var gulliga. Jävlar, vilket väder. Ja, det är helt... Vad mörkt det har i er lägenhet. Ja. Kom ju ut och kan knappt se. Aj! Jag var ju ute tidigare idag. Då kändes det inte alls så här ljus. Jag hörde ut min lägenhet i Stockholm. Ja. Jag har en jättefin lägenhet i Stockholm. Ett jättefint hus i Åre. Ingenstans bor jag. Nej, det bor här. Kolla. Det är så här. I bilen. Du bor ju typ i bilen. Ja, Sveriges lyckligaste folk. Entreprenörerna bor i bilar. Hör ut alla sina saker. Nej, men det, jag har ju gått in och köpt lite för mycket. Alltså det huset i Frankrike var ju lite too much alltså. Men det ska du väl sälja då? Ja, det håller vi på att sälja. Hej då, Ingrid! Jag åkte hon iväg. Yes. Okej, okay, då ska vi in här. Vi ska till Joe and Juice. Har du träffat han förut? Nej, jag har aldrig träffat Kalle, han vi ska träffa. Jag har inte träffat någon som vi ska möta med. Då åker vi kvart i. Kvart i? Ja, men då är vi en kvart i det. Då kan vi ju ta en liten... Vi kan åka rulltrappa. Vi ska på möte om framtida samarbeten. Ja, nu är vi här och ska ha möten om framtida samarbeten. Okej, nu är vi här och vi ska ha möten om framtida samarbeten. Blev det bra? Ja, jättesnyggt. Ja. Sitter vi och väntar på att mötet ska påbörja. Vi kommer tyvärr inte kunna filma under mötet. Men sen efter mötet ska vi åka hem till Åre. Tidigare sa vakten att man inte fick filma här. Så han är och ringer och kollar. Ja, men ska ta vi ner se om kameran, vi får använda det. Annars så får vi ta om det. Ja, ta bort kameran. Nu är vi på väg till nästa möteslokal. Vad ska vi göra? Åh gud, vi ska titta på riktigt härliga kläder. Oh, spännande. Kläderna är väskan. Det är egentligen ingen slutkonsument som har sett det här. Hur känns det, grabbar? Det känns riktigt bra. Oj, vad händer nu? Nu ska vi ta en liten introduktionspresentationsbild. Faktiskt med Skata, Oskar och Erik och Johan och Maria från Spire. Det ska bli otroligt kul. Jag är så glad för den här träffen. Att vi fick till det. Att ni kom ner till Stockholm. Stort. Ja, det var ju jätteroligt att komma ner. Fantastiskt. Det är inte underbart ju. Träffa så här härliga grabbar. Från Stockholm som bor i Åre. Det är ju helt sjukt ju. Kolla månen han har. Ja. Oj, oj, oj. Yvig och kvacker. Fan vad kul. Boom! Gick det bra idag eller? Boom! Ja, jag är, fan känner i bröstet och hjärtat att det är så jäkla kul att ni kom ner hit. Att ni gör det ni gör. Ja. Faktiskt. Nu är mötet över och vi är på väg hem till de här två. Så
som de bor borta på väg till flygplatsen. Så ja, vi stannar hemma hos dem, hämtar lite kläder och sådär. Och sen åker vi vidare till Åre igen. Så nöjd man kan vara. Ja. Vad fint ni hade det här. Ska ni videoplugga om detta också? Det är fantastiskt. Oh yeah, vänd dig då. Boom. Oh, den här är snygg. Den var snygg. Vad var den här stylen? Åh jävlar. Den var cool. Så där är en kavajliknande piece då. Men gud vad stilig den var. Och den finns då också i svart. Men Oskar, du måste ju testa kläderna här. Ja, ska vi kolla på några fler? Det är skitsnygga. Ja. Jag älskar när det är så här, när det glider på. Det här sitter ju hur bra som helst. Ja, jag tycker allt. Det är och det är skitsnyggt. Det är stiligt. Som nya människor. Ja, helt ny stil. Eller... Nu har jag bara mässan på mig. Helt plötsligt har du stil. Åh, oh, vad trevligt det här blev. Vilka farliga pizza. Oj, oj, oj. Vilken dag. Fantastiskt. Ja. Underbart. Kolla väskan. Oj, oj, oj. Nu är vi äntligen på väg till flygplatsen. Jag höll på att boka... Ja, Erik kollade ju fel. Du kollade ju från Östersund till Stockholm. Till Stockholm. Så. Det var ju tur att tekniken hade koll på läget, va? Mot flygplatsen! Sådär! Hörs vi på måndag, så får ni lycka till med allting nu. Ja. Jättekul att se er! Ta hand om er! Hejdå! Hejdå! Lyngen lugnt då! Arvig! Grym dag! Ja. Jag är lite frestad av sötsakerna där inne. Nej! Ja, tack för bussen och allt! Hej då! Nu är vi på Arlanda och ska åka hem. Vi går om 2 timmar. Nej, nu är det bara 1 timme och 8 minuter innan vloggen kommer upp. Flyget går om 9 minuter. Yes. Ni vet när jag sa att det var 8 minuter kvar. Det var ju helt fel. För att det var 1 timme kvar. En timme kvar. Planet var kvar. Vi fick ju höra att vädret är jätterisigt i år. Typ sämsta vintern på 100 år. Ja, du skulle ju envis som att inte sitta där jag ville sitta. Så vi sitter på åtskilda platser. Det är ganska roligt. Jag tycker min plats är faktiskt bättre. Nej, jag tycker min plats är bättre. Ja, det hör jag. Kolla, jag har bara en bredvid mig också. Ja, det är bara 2 säten på min rad. Du har inga kompisar. Här är din plats. Hur, den kan inte bli bättre än min plats. Jo, vad är din? Ska jag sätta mig? Ja, ursäkta. Där inne är din plats. Är det 9 här, jag ska in här. Ja. Vi ser, kolla Erik. Du måste till och med störa dem. Ja, tack. Ja, tack. Oj, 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 är vi framme? Oskar står här och väntar på mig, men vi är framme och det är ingen snö, det är ingen snö. Det är ingen snö. Och där, nu kommer frågan. Du satt 2 säten bakom mig. Ja. Men du gick av sist av allihop på plan. Ja, men jag orkar inte tränga så bökas. Ja, det är så jobbigt. Ja, men vadå? Jag tog min tid. Jag vill inte skryta, men jag var en av topp 10. En av topp 10 ut. Ja. Ja, här har vi Stockholman ser man. Men vi får se nu om vi kommer ut med bilen då. Ja, jag... Ja. Men vi behöver tanka in också. Va? Ja. Varför då? För att vi har ingen diesel i den. Har vi ingenting? Nej. Är du säker? Ja. Ja, men det här problemet är ju för att... Vi tar nästa. För Mr. Du har inget... Mr. Jag? Mr. Du har inte ens ett kort. Och Mr. Jag har ett kort som inte fungerar. Ja, ja. Precis. Så att det är ju 2 idioter som försöker ta sig hem från Östersund. Vi kanske inte ens kommer ut i parkeringen. Nej. Om vi kommer ut, då kanske vi inte ens kommer hem för att vi inte kan köpa bensin. Och spännande resa hem.
Resan slutar aldrig. Nej, alltså på riktigt, klockan är 11:30 nu. Ja. Vi reser ju konstant. För aldrig någon så här, okej, nu är på flyget, det kommer vara skönt hem. Nej. Det är konstant, ständiga nästa problem som motgångar, måste lösa. På motgångar. Ja, men motgångar, det är problem. Det är så kul när man löser dem. Så man har energi till nästa problem som kommer. Nej, den låste sig. Fuck. Så. Det är istappar på. Kommer den här spärren öppna eller inte? Kom igen, Oscar. Come on, card. Work with me, bro. Medges ej. Vi kommer inte ut. Men hur ska vi göra det här? Nu ska jag se. Medges ej. Betala med annat kort. Betala med annat kort. Tryck okej. Och men så får vi hitta någon annan som kan betala. Behörighet ej möjlig. Jaha, det kunde man inte göra. Det hade man väl en viss behörighet. Telefon. Den här håller på att dö. Här, för hjälp. Ring. Ja, vi ska ringa någon. Man kan ringa någon. Ja, men nu ringer jag de här vakterna då. Ja, jag vill komma hem. Välkommen till Strandia parkering. Vi pratar med Elin. Hej Elin. Jag sitter här på parkering uppe i Östersund. Vid flygplatsen här. Och mitt kort får bara medges ej. Det är Mastercard. Ja. Ja, jag har fått veta att det är lite problem med de korten just idag. Okej. Okay. Ja, jag bjuder på dig istället. Ah, oh. Jag hjälper dig ut. Gud vad snällt. Ha det bra. Tack så mycket, hejdå. Oj! High five! Gratis! Yeah! Ja, men det var ju bra det här. Det var värt allt. Okej, nästa problem. Nu åker vi till macken då. Yes, men där lär vi hitta någon som kan swisha. Klockan 12. Ja, men någon till stackare är väl klantig och glömt sig tanken. Då var det tankning. Yes. Ska vi se om kortet funkar då? Nej! Ja, nu är Oskar på väg och kollar med busschauffören där om vi kan swisha en pengar så kan han betala. Vadå? Det gick inte? Nej. Va? Nej, han är säker. Han trodde vi skulle råna honom. Vad sa han? Hej, mitt kort fungerar inte. Skulle vi kunna... Nej! Har du inte swishat? Nej! Det är helt sjukt. Så här känner jag just nu. Bajs. Jaha, det är väl bara att vänta tills någon kommer. Den säger att vi kan komma 5 mil. Det är ungefär 9 mil hem. Det kom en lastbil som vi har väntat. Fucking helvete. What? Do we have cash? We can give him some. Yeah, but han är polsk. Han kan inte engelska. Okej, nu ska vi köra slut 60% av tanken för att åka till en annan mack närmare Östersund och hoppas på att det finns folk där. Nu börjar det bli tråkigt. Ja, nu börjar det fasen bli tråkigt där. För det var ju så sjukt kul att han. Det är ju ingen här. De som har parkerat här är väl de som jobbar. Oj, här var det ju party. Oj. Det ser ut som nu passar till den här musiken nu. Hej. Ja, men vi har fått problem. Med? Vårt kort funkar inte. Vadå då? Vi behöver tanka. För vi ska köra till Åre, men det är liksom slut på soffa. Kan vi swisha dig? Ja. Oj, här har vi en hjälte. Vad händer? Ja, men nu är hon så otroligt snäll så hon kommer ge oss vårt kort. Hennes kort. För hon får inte lämna restaurangen. Och så stannar jag kvar. Oh yes, nu kommer vi komma hem! Gud, hon var den snällaste jag träffat på länge. Ja, hon var jättetrevlig. Wow. Nu är vi fullt tankade, så nu kan vi åka. Wow. Kolla Erik, bara... nu har du hennes nummer också. Det var hela din plan från början. Yes. Alltså, det är... nu är det så här va? Att... Ja, men vi tackar väl för oss. Nu kommer vi hem i alla fall. Kul att ni tittade. Glöm inte gilla, kommentera och dela och subscriba det här. Jag är trött nu. Imorgon. Då är det nya tag och nya problem att lösa. Woho! Ha det bra, hej då! Hej då!